Tilde. Hey, Tessie. You know what?
Nej, det är Я тебе катит интервью.
det går bra. Känns det bra? Gumman. Tack vännen, bra! Vilken duktig tjej! Bra till dig. Duktig komma.
Hej tusin. Hej tusin. Hallå killen. Hallå killen. Hej killen. Hej. Hallå vad till dig är den. So, just the cleaning up to do.